Kör på. Välkomna ombord på en tur med Tvärbanan på den nya sträckningen som kallas för Solnagrenen. Det är en 7 km lång utbyggnad av Tvärbanan som går mellan Alvik och Solna station. Banan är idag klar mellan Alvik och Solna centrum där hållplatsen färdigställs under hösten. Till nästa sommar räknar vi med att ha reguljär trafik från Solna centrum hela vägen till Hammarby sjöstad. Den sista sträckan mellan Solna centrum och Solna station arbetar vi med för fullt just nu och kommer att bli klara med till sommaren 2014. Det som fortfarande saknas på Solnagrenen är ett signalsystem som ger spårvagnen företräde i alla korsningar och lägger växlarna i rätt läge. Det monteras nu och ska börja testas i vinter. För den här turen innebär att vi måste köra långsamt, lägga om växlarna för hand och ha flaggvakter som ser till att stoppa trafiken så vi kan komma fram i korsningar. Flaggvakterna kommer att hoppa av spårvagnen innan vi kommer fram till korsningarna och får sedan springa i kapp spårvagnen och hoppa på igen när vi kör förbi. Dagens resa till Solna centrum kommer att ta ungefär 20 minuter. När signalsystemet är på plats och allt fungerar som det är tänkt ska denna sträcka bara ta 7 minuter. När vi är framme i Solna centrum är det avstigning för samtliga resenärer eftersom vi måste vända tåget. På perrongerna finns SL-personal i orangea västar som gärna svarar på era frågor. Hoppas att ni får en riktigt trevlig resa. Jag ska ta en resa här. Jag tror att man ska ta en resa här.
Han tog mot Solna centrum och det är tid för avgång. Dörrarna stängs. Det är inte så.
Ja, det är
Solna centrum som är tågets slutstation. Det blir avstigning för samtliga. Thank you.